Okay, fuck you. Hur känns det, pappa? Det känns inte alls bra. Nej. Jag vet inte hur hon bär. Jag vet inte hur hon bär. Jag har inte nog kraft. Vad åt du då? Hjälp, jag är så cirkustävt. Eller hur? Alltså, jag vet inte vad. Orkar inte ni bära en sån här skiva? Alltså, nej, hallå. Mina naglar kommer att sätta mig. August, Lotta. Hej, moving van! Hej! Hej, Maja! Oj. Vad fint, du kommer efter! Hon är kommit, mormor! Hon är också efter! Becka, gör sån här dans. Gör man sig. Kan inte du filma lite? Nej, vänta. Becka, kan man hitta mig hos mig? Nu får du. Gud, vad man där, va? Egentligen är det bättre, men vad fan ska man göra? Sådana här ligger ju på alldeles. Varför gör du inte det där? Vadå? Man kan ju gå här. Där ligger du ingenting om. Nej. Jag tror inte. Stoppa den, gör om.